Marcus Söderqvist, sista matchen i viktröjan avklarad. Hur är känslorna inombords just nu? Men speciella. Det har varit en tuff eftermiddag här. Men skönt ändå att matchen är över, för jag hade inte riktigt kondis för att spela en hel match, kände jag. Men det var jättekänsloladdat inför det här, och det är en stor ära att få ha sin tröja upphängd i taket, så att, det är bara roligt. Ja, vad tänker man där när tröjan åker upp och man inser att nu är det över? Ja, det är just den känslan som man inte liksom kan sätta några ord på egentligen, men man har ju levt hockey sedan man var 2 år, kan man säga. Det känns ganska bra att göra. Vad säger de om uppslutningen då en kväll som den här? Det är fantastiskt. Det är helt otroligt. Jag trodde inte att det skulle komma så mycket folk. Ja, de applåderna och det som utspelade sig var ju fantastiskt. Och vad är det för liv som börjar nu för dig nu då? Ja, ett vanligt svenssonliv, tror jag. Det är hårt att vara hockeyspelare och ha familj. Det är inte många som förstår hur mycket de får. Det är så mycket liksom min fru och mina barn att offra liksom för att jag ska kunna hålla på med en elitidrott. Men nu ska jag ställa upp på dem. Jag ska hjälpa till lite med grabben hockey och dotterns fotboll, så att jag kommer nog fullt upp ändå, tror jag. Och hur mycket hockey kommer du att titta på då, A-lagsmässigt här? Ja, vi får väl se. Linda har ju varnat mig då, att man inte ska kolla de första månaderna, men vi får väl se. Jag tror jag har sug och kommer ner och kika på dem och kanske hjälpa till lite här och där, får vi se.